så ska det här på såsen, va? Jag vet, men då måste vi limma där. Nu är det här alltså. Jag håller en liten stund till. Man får hålla en stund där överhuvudtaget, så det. Trycka ihop det liksom. Jag tror vi ska ha lite där också. Det är nästa vapen. Bra. Vi ska vänta. Nu är det för att stå och sitta och torka hyfsat. Åh, vad det är fint! Var ska du sätta? Det är fint, vi är! Självklart är det ju också så att Kristina tar en ökad del av det som är runt omkring barnen. För jag kan inte göra allting som andra papper kan göra. Men jag kan göra mycket ändå. Det ska visa pappa. Mamma. Mamma, jag kan se henne. Kom hit då. Jag ska se henne bara. Simon, nu ska du gå in i duschen för nu börjar det titta. Oj. Är ni klara? Ja. Det är lite olika. Klubban. Jag har gjort en klubb. Jättebra. Jag har inte ramlat ihop än, jag. Nej. Det är bra det i alla fall. Var det skoj? Vill du gå och duscha nu? Ska vi ta och göra det ändå då? Så kan vi kanske spela en sista match med ishockey sen. Nej, jag vill inte. Ja, men vet du vad vi gör? Ja, ska vi tävla vem som kommer in i badrummet först? Simon. Det blöter hela håret. Ska jag räkna? Ja. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. 7, 8, 9, 10, 11. Det är nytt rekord. Jag måste ju lära mig att ha tålamod. Och barnen måste lära sig att ha tålamod också. Och de är jätteduktiga på det. Och jag får lära mig att beskriva för dem hur de ska göra istället för att handgripligen visa. Då. Varför blir de alltid ut och in så här? Nej. Va? Vem är det som gör så? Ja. Är det du? Det kan ju vara svårt många gånger, men samtidigt kan det vara positivt också att jag tar inte över för snabbt. Utan de får chansen att pröva om och om igen och misslyckas och sen till sist så gemensamt så kan jag styra dem till att göra rätt. Då. Man kan nog göra så här. Vänta. Ska jag vänta? Jag drar lite. Och då har de ju lärt sig någonting mycket fortare än vad de kanske annars skulle ha gjort. Visa det inte om huvudet. Jo, det blir kallt. Om man är för länge. Var det bra? Ska hitta. Så. Så. Men då vänta lite, Simon. Då ställer glaset bredvid först. Så är mycket lättare. Så. Når du ner dit? Ser du något? Han är jättebra, pappa. Han bryr sig och han är jättebra på att leka med barnen. Nu där fick jag tag på en till. Och en till. Ta lite på framtänderna. Nu var du jätteduktig. Får jag se lite av det? Ja, det får du. Men du får inte somna i soffan nu. Det är på den här kanalen. Oj, vad jag upplevde det från början att många runt omkring mig, min omgivning, de trodde inte speciellt mycket på mig, att jag klarade speciellt mycket. De hade väldigt lågt ställda förväntningar på mig. Det där kan du inte, det är bättre jag gör det åt dig, säger de. Det är ingen idé du försöker, det kan du inte, säger de. Man hörde det ganska ofta i början. Och det är ju rätt skönt att alla hjälper till och ingen tror att man kan någonting. Det är ganska skönt ett tag. Och själv, mina egna förväntningar blir det också. Jag kan ingenting förmodligen. Jag känner lite grann att jag har saknat förebilder som jag har kunnat identifiera mig med. Man behöver det som när man växer upp.
Vet ni vem jag är? Ja, jag vet. Vem då? Jag hör inte. Sittande bullen. Ja. Lite hövlighet om jag får be. Det är faktiskt hövding här. Sitting bull. Det är ju också att arbeta som en förebild på ett läger, ett sommarläger för barn med funktionshinder. Och där är jag idrottsledare i 10 dagar. Och det är en härlig upplevelse att få vara med barnen där. Och då tror jag att jag fungerar lite grann som en förebild också. Det är trappor. Och är vi tillräckligt många så kan vi säkert hjälpas åt. Den ena gruppen börjar med att spela golf. Jag har familj och jag har körkort och bil och ja, allt det här som de säkert drömmer om när de blir vuxna. Som de säkert har frågor kring om det är möjligt. Bara genom att jag kommer dit så känner jag att då kan jag göra en insats. Jag vågar påstå att med våra tankar så formar vi hela vår person på gott och ont. Och jag vågar faktiskt också påstå, ni får ju säga emot, men det här påstår jag, att vi blir vad vi tänker. Vi blir vad vi tänker. Och jag tycker det här med förväntningar, det stämmer också så väl in på den här formuleringen som jag har tagit med mig. För jag tycker den är så bra. Att den person som tror att den kan får förmodligen rätt. Men det får även den som tror att den inte kan. Eller var det en som frågade om det var, finns det någonting som du inte kan göra? Då flög det i mig att jag skulle svara. Och så svarade jag, rulla tummarna.